det är det bästa. Alltså en Apple är mycket, alltså jag säger en Apple är mycket snyggare än vanlig. Ja. Sjung högre. Får sjunga högre nästan. Fast ibland stör man sig på att hitta. Men jag har en svart med jag menar med. Nej, men det är det som är Apple. Åh, ett dåligt barn! Men ändå. Fast jag gillar att de har sådär i smink. Men vad fan gör du? Vad Dolly Parton? Dolly Parton, det är inte min lilla porrstjärna. Porrstjärna? Vad heter hon då? Hon är en countrysångare. Sångare? Countrysångare! Men snälla, ni behöver inte komma hit och rätta mig i mitt svenska betyg. Vad fick du svenska? G. Som alla andra ämnen. Va? Jag fick också G. Jag fick M G. Så mitt betyg hemma. Men kan inte jag vara förkollad? Kan inte jag vara förkollad hur ofta vi har det? Okej. Okay. Ni kommer bara... Det kommer inte börja. Full fart. Ja, vad fick du för betyg? Jag vet inte vad betyg. Jag går som med åttan. VGS. Och du börjar sjua. Vad ska jag... Hur går det då? Är du ställd i fyra? Nej. How, how, how? Är du på ringen? Nej, jag är inte tre. Har du gått om ett år? Nej. Eller? Har du bara börjat?